Vi ska nu piffa till sexlivet lite grann. Kanske inte precis här i studio, men få lite tips. Välkommen Katarina. Ja, men tack. Om man skrapar fram 250 000, då kanske pilskas till lite där. Kittlar, eller? Ja, det finns ju en viss sån där effekt man kan få av att det går bra. Då blir man ju väldigt uppiggad. Och vissa människor tänder ju faktiskt på pengar. Det kan man ju helt klart konstatera. Rent fysiskt, alltså att man lägger lite sedlar i sängen så hettar det till. Ja, men mer så här en känsla av att det är lugnt på kontot. Eller kanske lite bonus. Så jag tror att det kan hetta till där borta hos jag. Alltså, motsatsen kan det vara. Så om man har en småbarnsfamilj med dålig ekonomi, då alltså, kan ju det påverka negativt. Man kan ju säga så här att dålig ekonomi är ju inte så där jättegynnsamt för erotiken, om man nu ska uttrycka det lite milt. Och småbarnsfamilj kanske inte heller. Nej, det är väldigt slitiga år, så det brukar ju inte vara så där super, super härligt. Ja, men om man befinner sig där eller bara i någon slags slentrianfas i livet, vad är det första man kan liksom pilla på? Eller, jag menar, pilla? Det finns många saker att pilla på. Vill du formulera om frågan? Ja, det vill jag göra. Så man kan försöka förändra. Alltså, jag tycker ju att man ska tänka, det brukar jag faktiskt säga det, man ska tänka sexuellt. Man ska inte liksom lägga det längst ner på priolistan, utan man ska ändå ha det som en viktig grej. För att människor prioriterar ju väldigt mycket saker, så här bilen och tvn och städningen och sånt. Jag tycker att man ska ändå prioritera det här känslolivet. För att om man inte gör det så hamnar det i någon slags slasktratt och då blir det inte så kul i längden. Det är väl därför människor också går ut sen och söker sig kanske till någon annan. Därför att där är ju inte den här vardagssituationen så påtaglig. Och då blir det mycket mer så att man liksom, ja, man vill ha någon slags exit, någon lite dröm, lite fantasi, lite så. Så, att, så det här tågordningen, städa först, sex sen, det är inte så bra? Nej, jag tycker att städa sen, sex först, det tycker jag. Mm. Det är bättre. Man måste inte ha liksom perfekt torkad diskbänk för att kunna slappna av, utan man ska liksom träna sig på att låta det där andra praktiska vardagliga liksom. Men om man har lite handfasta tips då? Du säger till exempel att man ska kanske låna någon annans lägenhet och få till dig. Ja, alltså det här med miljöombyte är väldigt bra. För det är ju också i den här gamla invanda miljön som man på något sätt är sitt gamla vanliga jag. Och det här gamla vanliga jaget kanske man behöver ta ett litet kliv ut från. Och då kan det vara bra att söka sig någon annanstans och att försöka liksom skrida över gränserna lite. Så att har man kanske inte där jättemycket pengar nu i januari, så kan man ju låna någon annans lägenhet till exempel. Kanske byta lägenhet med varandra om man är två barnfamiljer. Man måste sitta i någon annans legobackar. Nej, men inte. Men ni förstår vad jag menar i alla fall. Ja. Så. Ni får låna min lägenhet. Bara om ni är på köksbordet. Precis. Kan man säga så? Man kan byta rum också i sin egen bostad om man har fler än ett eller barnrum. Eller vill man eller veta var en annan sin tvättstugan. Jag menar, tänk att man ser bilder framför sig av de som bor där. Ja, man ställer fram sin äggröra med bacon sen på söndag morgonen och så känner man att det här var ett. Precis. Ja, vi går vidare. Vad finns det mer för någonting som kan piffa till? Nej, men jag tycker man ska inspireras. Jag läste nu en undersökning om att ungdomarna var ju så himla duktiga på det här med att skicka bilder på sina nakna kroppar till varandra. Och det här är ju någonting som man håller på med, olika bröstbilder och könsbilder och sådär. Kan man ju smsa det till sin partner lite så. Titta älskling, här sitter jag och trånar efter dig. Tycker man kan, det här behöver inte bara vara en inledande fas av en relation just när man flörtar, så här, typ att man skickar kropps. Sånt där som Stefolé lite finurligt här. Nej, men alltså, ja, men ungdomarna skickar ju så mycket olika penis- och könsbilder och sånt till varandra. Men så hamnar det i molnet och så men det behöver inte hamna i målet. Man kan ju radera direkt. Ja, men det är väl ingen liksom Svensson som... Ja, men Snapchat, jag vet inte riktigt. Men alltså, det går väl bra med vanliga sms. Och lite så här sexchatta med varandra och så där. Eftersom vi ändå håller på med våra telefoner så mycket, så kan man ju använda den till att hålla på och hetta upp sin partner lite. Men det gäller ju att man har rätt knapp. Alltså, du menar, jag tänker så att du sitter så här med telefonen, så kommer det någon chef bakom och så ser man rakt in i könet. Ja, eller ännu värre, att man skickar meddelandet till chefen. Du menar så? Du skickar fel? Ja, men man får väl... Lite måste man ju... Lite mobilvan måste man ju ändå vara. Jag vill bara riskminimera. Ja, men det är väl kanske kul. Det kanske skapar en sån här edge i livet att man råkade skicka liksom trosorna till chefen eller något sånt. Eller inte. Kanske. Eller kanske inte. Nej, men jag tycker absolut att man ska uttrycka kanske sin längtan, att man ändå bygger upp någonting. Okej, man kanske inte behöver skicka de grösta bilderna. Men man kan väl också göra det lite live, så att säga. Även om man står där och skär liksom
lök till kvällspastan, jo, så kan man liksom bara man viska små saker i varandras öron. Absolut, ja. Att man liksom ändå förbereder, att det inte bara är så att man är totalt liksom asexuell i vardagen, mm. och sen plötsligt säger, jaha, men nu ska vi få till veckans samlag så här, på något sådär stelt sätt. Utan att man är mycket fysisk med varandra, man tar mycket på varandra, mm. och att man liksom förmedlar kroppsvärmen. Jag har ett annat förslag också. Ja. Det är att man överraskar med att man har lagat en god middag. Det är ju också väldigt trevligt, absolut. Bra. Skriv upp det. Mycket enkelt och ja. Väl beprövat. Men vi kan, alltså, vi kan, man behöver inte uppfinna hjulet varje gång. Nej. Men nu skulle jag säga så här, att på söndag är den 18, det är väl den 16 idag, så 17. Då är det faktiskt internationella fetischdagen, ska jag säga. Och det är ju för alla dessa människor som uppskattar någon liten sån här, ja, vad det nu kan vara. Det kan vara en liten uniform. En liten... ja, läderstövel kanske, eller ett långt hår, eller någon ja. Typ av... Det alltså, fetischer behöver inte bara vara det här att man har på sig lack och läder, utan det kan vara lite allt möjligt. Men kan man liksom plötsligt bli intresserad av fetischer, så att man, älskling, kan du inte ta på dig, ja, men jag tycker så här, lackstövlarna, men, så plötsligt så händer någonting som men man jag tycker så här, det. Sexuellt så är ju vi människor, vi har väldigt mycket så här konstiga förutbestämda uppfattningar om hur saker och ting ska vara. Och då kanske man har bestämt sig sen, men det här tycker inte jag passar sig, så det här tänker inte jag hålla på med. Men jag tycker det är fel, det är precis som med mat. För att vissa maträtter så är man så där skeptisk mot och tycker så här, nej, men det där verkar inte vara bra. Men jag brukar säga så här, men jag tycker ändå man ska smaka. Mm. Och det räcker inte bara att smaka en gång, utan med maträtter är det så att man bör smaka åtminstone 14 gånger för att vänja sig vid en smak. Och så kan det vara sexuellt också, man kanske inte gillar det första gången. Men sen så lär man sig... Gången laxdövlarna kommer fram, upp. Då bara jävlar, ja, händer grejer. När uniformen har åkt på frun för liksom 20:e gången, då plötsligt så tycker man så här, oh shit, det här var hett. Så att jag skulle faktiskt vilja rekommendera att man ändå så här försöker tänja sitt sinne lite. Mm. Att man inte bara säger, nej, men det här gillar inte jag. Om man bara bestämt sig på förhand. För det är jättemycket så i sex. Internationella fetischdagen på söndag. Mm. Ja, då tycker jag alla ska liksom på något sätt... Det är något annat än tulpanens dag. Ja, men det finns ju så mycket i sex. Klamydia-dagen, orgasmdagen, fetischdagen. Ja. Det finns liksom säkert ytterligare... Jag känner att jag måste uppdatera mig. Ja. Men fetischdagen, söndag. Då kan man inte passa på, älskling, det är fetischdagen. Så nu, här, tittar jag klätt upp mig i en underbar... Det är inte fet tisdagsdagen, du har läst fel bara. Stringkalsong. Nej, fetisch. Den kommer senare. Ja, den kommer senare.